står här med Lina Hurtig efter att Kopparbergs Göteborg och Umeå IK har spelat 1-1. Hur skulle du vilja analysera er insats här idag? Nej, men jag tycker vi spelar på bra utifrån de förutsättningarna vi har inför matchen. Och jag tycker vi för första halvlek är väldigt bra. Sen får vi några skador och är tvungna att göra några bitar i andra halvlek. De tar över lite, men starkt att komma tillbaka. Hur upplevde du 1-1 målet när du kom där ut på kanten? Jag fick långboll från Emma och Zata. Tar ner den, tror att jag har tappat bort den egentligen, men lyckas få med mig den. Tar mig ner till korten och spelar snett inåt, och där finns Amanda. Hur skönt var det att sätta in 1-1 då? Otroligt skönt. Med tanke på skadorna som du säger, att ni har legat och sladdat där i botten av tabellen. Beskriv moralen som ändå finns i laget. Nej, men jag tycker på de här två senaste matcherna vi har haft nu så har vi verkligen visat att vi har ett stort hjärta för varandra och vi kämpar verkligen för varandra. Ja, trots alla skador som vi har fått där, så kämpar vi verkligen. Då får jag tacka så mycket och önska lycka till framöver. Tack så mycket. Tackar.